Alltså, en sak som jag har nog inte kommit ihåg att berätta så är att det finns två upplagor av min bok. Så en är Apex förlag, men sen PUK Media tryckte några hundra exemplar i Kirkuk och i april. Så den är samma upplaga, alltså samma text, men jag ville att det publiceras i Irak eller i Kurdistan också, därför att många människor har hjälpt mig där nere och jag ville ge dem en bok. Och den upplaga som APEC har gjort, så den är vanligt pris här i Sverige, men där så allt är billigare, så vi gjorde ett avtal som Ali också accepterade, att den här boken så publicerades i Kirkuk, och jag fick några exemplar som jag har givit till människorna som hjälpte mig. Okej, men vi går nu vidare, och jag tror att vi går på så sätt att jag visar bilder och berättar saker som hör till detta. Och här finns bilder som är från södra Kurdistan. I boken så det finns info också om norra Kurdistan och också bilder från norra Kurdistan. Och enligt vår program så den här tid efter kaffepaus så vi skulle vara ha diskussion. Så om ni har nu några frågor eller något sånt så vi tar. Men om det finns inga frågor så sen jag fortsätter att visa bilder. Det här är från Kirkuk. Och det här är Kirkuk citadel. Alltså urgamla. Man vet inte hur gammal det är. Och Saddam Hussein har lyckats att förstöra stora delar av detta. Och det är också en kulturarv av kurder. Och egentligen så Kurdistan är, där finns gamla slott. När man åker 50 kilometer så det finns en ny slott i varje ställe. Både i norra och i södra. Och i södra. Och UNESCO, alltså United Nations, Förenta Nationernas kulturprogram, så de har sådant World Heritage, alltså världens kulturarvprogram. Så där finns nästan ingenting från Kurdistan. Jag tror att Mount Nemrod i Norrkurdistan, så det är nästan det enda som finns där. Och det skulle finnas tiotals gamla slott. Och jag måste säga en sak här. Jag nämnde UNESCO. Jag var nyligen i FN-huset i New York. Och jag gick runt utställningen där. Det du sa nu, så jag var tvungen att säga det för att alla ska höra. Jag såg inte en enda någon kulturarv eller någonting från kurderna kunskap. Jag vill bara påpeka. Mm. Och det är ett sätt att kurderna är inte med i det. Det är jätteviktigt att kurderna, när man pratar om nationer och nationalism, vad det betyder att ha ett eget land. Det är ett riktigt sak man kan påpeka. Mm. Det är inte att de inte vet om det, utan det är väldigt politik. Mm. Den är medveten politik av Turkiet och Irak. Men också kurderna själva kunde vara mer aktiva. Mm. Och mer nationella. Om jag kritiserar kurder på något så jag försöker vara försiktig med detta. Och om jag säger något kritik så det betyder inte att jag skulle inte förstå de orsakerna bakom problemet. Mm. Men kurderna själva har inte mycket respekt till sin urgamla historia. Mm. Och man kan se båda i
i norra och i södra, att även de lokala människorna har inte respekt. Alltså i norra Kurdistan så många av de gamla slott så de är militärområde. Men till exempel Hasankeyf är ingen militärområde och vem som helst kan gå dit. Och det är ofta djur. Mm. Och också i södra Kurdistan så man kan se att djuren går fritt till varje ställe och det är inte heller bra till de gamla. Det är också från Kirkuk citadel. Och det är från Halabja. Och den här statyn så den är gjord av en kurdisk konstnär som bodde i Halabja och hans två döttrar dog i den bombing och de här alltså vad heter de? Raket, så de är äkta och man kan se i Halabja i olika ställen att de är liksom använt att komma ihåg historien. Det här är igen från Kirkuk. Och det finns där och i närheten så stora eld. Så att när man åker i natten nära Kirkuk så ibland där det finns ingen elektricitet så det finns ändå ljus av dem. Och i Kirkuk så det finns 6% av kända olje i hela världen. Så det här området skulle vara det rikaste stad i hela världen. Och, men jag ser att Kirkuk är också man säger att Kirkuk är som Jerusalem till kurderna. Att det inte bara ekonomisk värde utan det är också en religiös värde. Och i de religion som är från tiden innan islam så eld är mycket viktigt. Och jag tror att alltså det är bara min tanke men jag tänker att de har kanske fötts i Kirkuk eller den områden. Det här är nära Choman i södra Kurdistan och det är liksom Kandil-område. Och i irakiska Kurdistan så det är bara Kandil och Hauramanbergen. Där finns kvar de gamla byar. Att ingen har kunnat förstöra dem. När Saddam kunde förstöra största delen av sydkurdiska landsbygden så han kunde inte förstöra Kandil. Och ni kan se hur kurdiska byggnadsstil är annorlunda än arabiska till exempel. Och det här är sådant kollektiv. Människorna bor nära varandra och de har kontakt med varandra på helt annat sätt än de byar som är nybyggda. Det här är också från Choman. Så när vi talar om problemer så man måste alltid komma ihåg hur fint natur där är. Det är också från samma ställe. Och det här är från det samma byn. Så man kan se hur praktiskt och ekologiskt de är byggda. Och tidigare så kurdiska byarna har varit väldigt självförsörjande. De har producerat allt där sig själva. Och jag ser det så att därför både irakiska och turkiska armén har viljat att förstöra landsbygden. Därför att när
kurderna har tvångsflyttats till byar, så de är inte mer så självständiga, de är beroende av regeringen. Och det här är också från det samma byn. Och de traditionella gamla hus som är byggda i sten, så de är inte så varma i sommar som de nya hus. Och det är samma sak, så jag har varit i Kirkuk citadel, jag tror 2 eller 3 gånger. Så de gamla hus eller gamla tunnel där, de är byggda så att luften går. Alltså det är inte så varmt som i de nya betonghus. Varma på vintrarna. Det här är också en traditionell byn som har inte blivit förstörd. Och de här är Rawal-kurder. Så man kan säga att de är seminomader. Känner ni till vad är Rawal-kurder? Och deras mängd blir färre och färre varje år. Och Rawal-kurder, som alltså i södra Kurdistan, så i vintrar, så de bor i Rania och i Heuler och i sådana städer. Och sen i maj eller i början av sommaren, så de går till bergen. Och Iran har bombarderats det gränsområde från 91. Alltså från den tiden att kurderna fick självstyre i irakiska Kurdistan, så Iran har bombarderat dem varje år. Och de säger att det är mot Peshmerga och mot andra gerillarörelser. Men jag ser det så att de vill göra Rawal-kurder rädda att återvända till bergen. Och jag ser att de Rawal-kurder, de har bevarat den gamla kurdiska livsstil. Och till exempel den dialekt som de talar, så de har inga arabiska ord där. Så varje år deras mängd blir färre och färre. Och när de, alltså i vinter som de bor nere, och sen i vår så de börjar flytta tillbaka till bergen. Och om Iran bombarderade, så många är rädda att åka dit tillbaka, eller det är bara kvinnor och barn som går dit. Och deras egendom är deras djur. Så om de inte kan gå tillbaka till bergen, så när sommaren blir varmt, så det finns inte mat till djuren i Irania och sådana landsområden. När natur blir trocknen, så de har ingen annan möjlighet att sälja sina djur. Och om de säljer sina djur en gång, så i verkligheten det är inte möjligt att köpa dem tillbaka. Så när de en gång gör det beslut, så det betyder att de börjar leva på en ställe, kanske jobba som peshmerga eller något likadant. Och den här livsstil försvinner. Och de är väldigt duktiga människor på så sätt att de kan leva i naturen och i bergen, som är alltså väldigt svårt. Så den här kunskapen försvinner, som är kurdernas kulturarv också på många sätt. Så det finns så många olika sätt att döda kurdiska kultur. Det här är nu från Batman, eller vad heter det på kurdiska? Älg. Så den bilden är nästan 10 år gammal, och
här man kan se att liksom bara att använda kurdiska kläder, så det är en bevisa något slags protest. Så det är kurdiska kulturcentrum och deras barngrupp. Det är från Kars. Så i Kars det finns Kars i norra Kurdistan. Och där i närheten finns Ani. Ani är den gamla armeniska huvudstad. Och nu har det varit på turkiska man säger habeler. Harabeller. Men jag vet inte vad det är på svenska. Harabeller. Alltså Ani har varit tomt. Jag tror att flera förstört. En förstört stad. Men att du förstört. Ja, förstört. Men alltså byggnaderna där finns kvar. Men till exempel de här städ som de har byggt den här liten mur runt hus. Så de är från Ani område. Så staten låter folk använda de urgamla slott liksom att material till nya hus. Och det är också ett sätt som händer i varje ställe. Okej, här är också från Ani. Så ni kan se att det finns mycket, mycket kvar. Men det förstörs hela tiden. Och det är armeniska historien, inte kurdiska, men den här området har ju varit mångkulturell. Och i samma område det finns assyriska och nestoriska och andra grupper. Och också deras kultur skulle bevaras på samma sätt än det kurdiska. Det här är från Hasankeyf. Och vad jag har hört nyligen, det var liksom kanske ett år sedan, så situationen i Hasankeyf är verkligen farligt. Och det fanns några miljöaktivister som har kommit till södra Kurdistan och de ser att då så soldaterna liksom de följer de hela tiden och miljöaktivisterna som ville bevara Hasankeyf, så de kunde inte ens hålla sitt byrå öppet i Hasankeyf. Men kanske den här situationen blir bättre med Turkiets fredsprocess. Och det här är från norra Kurdistan. Jag måste titta vad är namn. Det här är mellan Van och Hakkari. Hosap, ja just det. Och liksom, jag vet inte, är det nu något 150 kilometer från Van till Hakkari eller något sånt. Och den här Hosap kassel, det är inte den enda gammal kassel. Vad är kassel? Slott. Ja just det. Liksom, det finns flera sådana. Och man skulle bevara och respektera dem. Det börjar. Ja. Det är från Kars. Och till mig så det är intressant, alltså Kurdistan är så annorlunda i miljön i olika ställen. I det här området det finns inga träd även i närheten. Och sen när man går till söder, till Hanakin eller Dakuk eller Tushurmatu, så man hittar där dat. Alltså, vad heter hurma på? Dadlar. Dadlar. Så liksom, i ett land så
det finns så allt möjliga områden. Och det är på väg från till DCM. Så det är enda gång som jag har varit där. Och det är igen från Kars. Och där ni kan också se den gamla stenmuren. Och det här är från DCM. Så här är Munsur nationalpark. Och i den här stället, så jag har tagit den här bilden nästan 10 år sedan. Och man planerade då att bygga hit ett stort damm. Så igen liksom ett sätt att förstöra kurdiska samhälle, att förstöra natur. Och den här nationalpark, Munsur nationalpark, så det är den första nationalpark i Turkiet. Och det här är från Hakkari, och där är den text med mutmuturkundien. Så, men man kan se det inte så bra, men det finns där. Men vi känner igen det. Ja. Och ni vet väl att sådana texter så i Turkiet man kan hitta bara i Kurdistan. Just. Inte där turkar bor. Men i Kurdistan så man kan hitta dem överallt. Och alla sådana är liksom metoder att trycka ner kurder. Och det här är från Chaldirad. Och det här är nu från södra Kurdistan. Sådant. Jag tycker mig själv väldigt mycket om den här bilden därför att ljuset är så ovanligt. Det här är i närheten av Ravandus. Och det här är från alltså, vad var det hemmastaden av Saddam Hussein? Tikrit. Så det här är från närheten av Tikrit. Och jag har varit 2 gånger, när amerikaner var där, så jag har varit 2 gånger som journalist med i sådant terroristjakt med irakiska och amerikanska armén och Kirkuk polis. Och den här mannen som har arresterats, så, alltså de tänkte att han är en terrorist. Och en sak som är viktigt när man talar om kurdiska folkmord är att den här processen pågår hela tiden. Så i Turkiet så kultur, kurdiska språk trycks ner hela tiden. Och i södra Kurdistan så i de 3 provinser som är inte under kurdernas styre, Mosul, Kirkuk och Diyala. Det finns många terrorister som attackerar minoritetsgrupper, kurder och assyrier och armenier. Och jag talade med guvernör av Mosul, eller Ninova, det heter på arabiska Ninova, guvernorat. Så han sa det att det är ungefär 3000 kurder som har dugit i bombattacker i den tid när amerikaner var där. Så den är också en metod att döda kurder. De bombattacker som sunni-araber gör där, så de är alltid mot något jesidi eller andra minoritetsgrupp. Och om vi talar hur folkmordet fortsätter, så den här Rafael Lemkin, så till honom så en metod är politiskt folkmord. Och det betyder arrestering av ledare. Och det är det som pågår i Turkiet speciellt.
Och jag mig själv så jag tycker inte om ordet att i Turkiet så många kurdiska aktivister är arresterade. Så de är politiker, de är ledare och nationella ledare. Så man skulle använda rätta ord. Det här är från Karadağ, som är söder från Süleymaniye. Karadağ. Så här är gravning ställe för människorna som har dog i kemiska attacker. Och när man talar om Halabja, så den är välsberömd, kemiska attack i Halabja. Men det finns 60 andra kemiska attacker som irakiska armén gjorde innan detta och efter detta. Och jag tycker att man skulle tala också om detta. Men också kurdiska regeringen så skulle presentera olika saker som hände. Men de talar huvudsakligen bara om Anfal och Halabja kemiska bombing. Okej, finns det några komment eller fråga eller? Ja, en fråga. Ja. Jag tänkte det är en avhandling du skrivit framförallt. Först tänkte jag om du skulle dra några generella slutsatser av din avhandling. Vad har du kommit fram? Okej. Okay. Och det andra så jag är mer intresserad av metodologisk. Vilka metoder du använt och vad den metodologiska problematiken när du har varit där. Vilka metoder du använder alltså, om du uppstår någon metodproblem. Ja, jag har förklarat metoder i boken. Men jag har liksom fått information från många olika källor. Och problemet är inte att det skulle vara svårt att få information. Utan liksom göra analys. Så, när jag har jobbat i Süleymaniye universitet så liksom jag har fått mitt eget lön, men ingenting annat. Inget tolk, inget forskningsassistent eller något sånt. Och, men jag har förklarat den här i boken, så jag tänker att det är viktigare att tala om slutsatser. Så i den här boken så jag har förklarat i slutsatser olika metoder, hur kurderna har blivit assimilerats och dödats och vilka saker är liknande i norra och södra Kurdistan. Och jag tycker att det skulle vara viktigt att kurderna själv ser att deras egen fall är inte liksom att de skulle se saker som är likadana och se att det här är process som har börjat och vilka hur det har påverkat Kurdistan. Och den huvudsak som jag har sett är att i slutet av 1800-talet så kurderna var på väg att utveckla en national identitet. Och jag ser att de var protonational grupp, vilket alltså betyder att en grupp känner sig inte som en nation, men de har många likadana saker. Och i Europa så innan den franska revolutionen så det var samma situation. Och jag ser det så att alltså i Ottomanska riket så kurder hade 16 autonomiska kurdiska emirat. Och de trycktes ner i Tanzimat-program. Och 150 år sedan eller ungefär så. Så den här process blev slut när Kurdistan delades till 4 bitar. Och när det har hänt massaker och dödande i varje del. Men den här Kurdistans att det delades till 4 delar så det påverkade på så sätt att kurderna kunde inte göra samarbete.
ni är så många att om ni skulle göra samma arbete så ni skulle vara mycket starka. Men hittills så det har varit svårt. Och den här massaker är en del, en orsak att kurderna har bara kämpat att överleva. Och den här nationella utvecklingen har inte gått vidare. Och nu jag har några minuter, så min sista sak som jag vill säga är att alltså, när jag har gjort den här boken så jag har försökt väldigt mycket att skapa en forskningscentrum till folkmord. Och sådant här arbete som jag har gjort, så det är väldigt svårt att göra ensam. Man behöver en forskningsinstitut. I Söderkurdistan så den är ett rikland. Men de har ingen förståelse eller respekt till forskning. Så de bara väntar att någon utländsk organisation eller någon utländsk universitet ska skapa det. Men det är så att den här saken hör till kurder själva. Så andra människor kan hjälpa till, men initiativ måste komma från kurderna själva. Och jag lyckades inte skapa något med detta. Jag blev bara mig själv väldigt trött. Och kanske den här boken också skulle ha varit snabbare färdigt om jag skulle inte försökt att skapa det här forskningsinstitutet. Okej, en fråga. Jag tänkte fråga dig. Ja. Ser du liknelsen mellan Finlands historia, med tanke på att du själv finns, alltså när det gäller massdeportering, krig och den här tragedien som nu pågår i Kurdistan, eller som har pågått på Kurdistan de sista 200 åren, med Finlands historia? Jag tycker att det finns många saker som är liknande. Och alltså några hundra år, alltså efter Shaldiran avtal tills Tanzimat-program, så jag tycker att livet var ganska bra i Kurdistan. Kurderna hade autonomi och sina egna system som var inte svaga. Och i Finland så vi har haft liknande situation, men tiden räcker inte och jag känner inte så bra till det finska situation. Finns det något annat komment eller? Nej, angående som jag tittar på innehållet i boken, som du vet, du sa att Kurdistan delar mellan fyra delar, eller man kan säga fem delar, en del i Kazakistan, Azerbaijan, Kyrgyzstan och sådana grejer. Du kunde skriva också lite historia, som en rubrik om iransk kurd eller syriansk kurd och Azerbaijan, Armenien och sådana kurd. Lite bakgrund också i boken, eftersom det handlar om kurder. Det hände också i Kurdistan, i Syrien och Iran, genocide och sådana grejer. Men en sak till som jag är intresserad med är teoridelen, som du pratade lite om teoridelen som jag tänkte mig. Och hur ser du kurdernas framtid? Jag svarar i korthet så. Alltså många andra människor har sagt till mig att jag skulle ha skrivit också om västra och östra Kurdistan. Och jag också ser att det skulle ha varit så, men liksom det här är svårt att göra ensam. Och liksom jag har inte haft resurser. Om jag får något stipend eller på något sätt sådana förhållanden som är tillräckligt bra, så sen jag ska fortsätta med detta. Och sen om framtiden, så jag ser att nu det händer väldigt mycket i Kurdistan. Och människorna är... kanske den här processen som... Jag säger det frozen konflikt. Alltså en konflikt som är i frys. Som det hände i första världskriget tid. Så nu det smälter. Och det kommer att
hända många saker. Och gudarna har blivit har gått mer intresse och mer information. Och tidigare det har varit så att det finns någon revolt i någon del av Kurdistan. Nu det finns en revolt i varje del av Kurdistan. Så situationen är annorlunda än tidigare. Finns det några andra komment? Nu klockan är 3 och vi hade bestämt att vi slutar klockan 3. Är det 25 nu eller? Ja. Jag ville tacka er att vi har gjort så stort arbete för vår skulle. Det är ett tacksamt med vetenskapliga akademiska som jag analyserar det här genocidet som en process. Så jag tänker bara som alla andra att ni skulle säga det bara den här massaker eller fysiska massaker som hände i sista perioden i södra om Kurdistan och norra om Kurdistan. Men ni har tagit med med tanke och att det är kultur, det gäller natur, det gäller ekonomi. Allt lämnats still kan man säga. Så det är ett jättestort arbete och vi måste vara jättetacksamma. Ni gjort det så jag, det är min åsikt nu. Att ni inte hamnades i den här processen som kurderna hamnades i den här genocidprocessen. Kanske därför kan ni se bättre än vi ser oss, vår verklighet. Vi är en resultat av den här processen. Att vi inte kan se vår verklighet som det är faktiskt. Det har påverkat oss när det gäller språket. Så det är många kurder som när de träffar varandra, de pratar med varandra på turkiska. Och det är resultaten av det här. Och den andra, de har ändrat vår tankesätt att kunna se sanningen och vår utveckling. Därför är det så svårt, för att särskilt i norra Kurdistan skapades en stor elit bland kurder som är utbildade, men inte för sig själva. Vi är utbildade för de som styr oss. Och därför det är det här eliten som nu egentligen som täcker sanningen att kunna se eller visa till de andra. Det vill jag säga att det är vår verklighet egentligen. Att vi tänker inte för oss själva. Vi tänker för de som de vet att hur skulle vi tänka. Så det, de har skapat det. Men många har börjat tänka och märka det här situationen, så det leder till nya steg. Okej, men... Ja, förlåt. Ja. Kanske du har blivit lite trött. Men jag har en fråga. Förutom dig, vet du hur många utländska forskare intresserar av ämnet? Har du någon kontakt eller nätverk? Du menar folkmord? Ja, om det är det. Särskilt i Kurdistan. Jag tror att det är inte så många. Men alltså de som har skrivit tidigare, så de har skrivit av en fall och inte med samma perspektiv som jag. Men i allmänhet så jag tycker att intresset till Kurdistan så ökar väldigt mycket. Om jag tänker hur det var i mitten av 90-talet när jag började det här, så situationen är nog helt annorlunda. Och det kommer många böcker av kurder, alltså till jämförelse hur det var tidigare. Och jag tror att intresse ökar hela tiden. Jag vill också fråga en sak till. Du har varit i Kurdistan nyss. Alltså, jag vill jättegärna, liksom, jag tror att folk också vill få höra, liksom, vill veta lite
hur är med situationen, den aktuella situationen här när man... Ja, jag försöker svara snabbt. Så, alltså, jag slutade där i somras, men jag har varit där i oktober och i februari och i april. Så i södra Kurdistan, så jag tänker att situationen är väldigt spänd nu. Situationen i Syrien, så det påverkar Irak. Och jag ser det så att Irak och Syrien är på väg att bli tre länder. I båda länder så sunni-araber och shia-araber och kurder har sitt eget styrelse, och de kontrollerar sitt område mer och mer, och det blir större konflikt mellan varandra. Så det här kan vara en ny historisk möjlighet, så det beror hur kurdiska ledarna kan använda det. Och jag tycker att situationen i Syrien är väldigt intressant på så sätt att där finns många olika kurdiska partier. Och tidigare de har inte kunnat göra samarbete med varandra. Men nu, hittills de har lyckats i detta. Därför att de vet att om de börjar gräla och kråka med varandra, så de löser den här möjligheten. Så om de kan skapa samarbete i syriska Kurdistan, så att liksom kurdiska partier kan fortsätta göra samarbete med varandra, så det kan bli en modell också till andra kurder. Så det är i korthet. Okej. Okej.